Ja, Stoffe. Mål idag kan vi börja med. Det var lite kul. Ja, alltid roligt att göra mål. Men det viktigaste var 3 poäng. Jag tycker kanske inte att matchen i sig är den bästa egentligen. Defensivt sett gör vi väldigt mycket bra grejer. Vi tätar runt eget mål. Vi har bra målvaktsspel. Vi täcker mycket skott och håller dem mycket på utsidan. Men något som vi kanske inte gjorde lika bra idag som vi gjorde senast, det var spelet med puck. Å andra sidan så är det ju också sådana här matcher som blir ibland. Och då är det viktigt att man har ett sådär gediget försvarsspel och målvaktsspel, och det har vi idag, så att det är det som grundlägger segern. Ja, jag tänkte nästan säga att det var ju slutspelskänsla på det här. Jag tycker det var bra hook från bägge lagen. Ja, nej, men absolut. Det var ju lite känslor och så vidare. Och det är ju ungefär så här matcherna kommer att se ut längre fram. Så att det är viktigt att vi får sådana här bra värdemätare och också kan hålla en bra defensiv. För att många gånger så är det ju tajta matcher längre fram ju längre man kommer under säsongen. Så att jättesköna 2 segrar här mot både Djurgården och Björklöven. Och 2 lag som vi inte har slagit tidigare under säsongen. Så att ett par kvitter för hela gruppen. Så att det är något vi ska bygga vidare på. Ja, vi börjar slå de här topplagen om man säger så då. Ja, vi är själva ett topplag också, så att min förhoppning är att vi ska bygga vidare och ta ännu mer steg liksom. Så att vi har skönt flow i gruppen just nu, och det bådar gott för det som komma skall. Hon är ute och jagar Henke här, han smiter. Ett par matcher kvar här, ett par, kan det vara 4 va? Mm. Ja, tankar kring det? Nej, vi tar en match i taget. Nu ännu en viktig match, Mora borta. Vi har fortfarande teoretisk chans att ta Brynäs där uppe, och det är det laget vi jagar. Så att vi kommer fortsätta ta en match i taget och spela hela vägen in. Så att, jättebra värdemätare. Mora vet vi är ett svårt lag att möta både på hemmaplan men framförallt på bortaplan. Så att, det blir en tuff uppgift på onsdag, så gäller nu att ladda om, komma mentalt förberedda och sen så försöka ta 3 nya poäng då. Ja, Mora brukar vara lite halvsvårt för. Ja, men det är ett bra lag precis som vi. Så att, skönt att man får såna här bra matcher nu på slutet. Så att, en ny tuff uppgift, men vi ser fram emot den och vi ska bygga vidare på det vi har påbörjat här. Ja, det ser fram emot. Sen har vi helgen här nere i Nybro då. Ja, men precis. Nybro tog väl en tuff derbyseger igår tror jag. Så att, och där, de har ju också ett krig där nere om platserna liksom. Så att, det kommer att bli ännu en tuff match, men vi ser inte längre än så, utan idag ska vi fira segern, och sen så kommer vi hit med ny energi imorgon och laddar för det som kommer skall på onsdag, och då är det Mora borta. Jajamän. Nej, vi önskar lycka till mot Mora där, och sen lär vi synas nere i Nybro. Det gör vi, tack snälla. Tack själv.